Ja, i den här uppgiften så är det en tjej som heter Lisa som spelar på ett lyckohjul. Och det vi ser här är sannolikheten att hon vinner och förlorar på varje gång hon snurrar på det här lyckohjulet. Varje gång hon snurrar så är det 70% chans att hon förlorar och 30% chans att hon vinner. Så gör hon detta en gång, två gånger och tre gånger, så har man alla olika alternativ. Först ska vi beräkna sannolikheten att hon har vinst, vinst, vinst. Då ska vi försöka hitta den grenen. Vinst, vinst, vinst har vi här. Det finns bara en gren som leder till det. 0,3 gånger 0,3 gånger 0,3. Inte så stor sannolikhet alltså. 0,3 gånger 0,3 gånger 0,3. Är det 2,7%? Sen tittar vi på sannolikheten nit, vinst, nit. Just i den ordningen. Då börjar vi med nit skulle hon ha först. Sen skulle hon ha vinst. Och sen skulle hon ha nit igen. Då har vi hittat den vägen. 0,7 som är nit. Gånger vinsten som var 0,3. Gånger nit igen. Då finns bara en väg som är precis den ordningen. 0,7 gånger 0,3 gånger 0,7. Då är det 14,7%. Sen kommer vi till ett alternativ P. Minst en vinst. Kommer vi alltså hitta lite olika vägar som innehåller minst en vinst. Om vi börjar med alternativet vinst, vinst, vinst. Den vägen är minst en vinst. Sen har vi då vinst, nit, vinst. Är ju också ett alternativ med minst en vinst. Sen har vi då vinst, nit, nit. Är ju också ett alternativ. Sen har vi vinst, vinst, nit. Så vi har egentligen alla grenar först till höger. Så det kommer bli en himla massa uträkningar. Sen tittar vi på den vänstra delen av trädet här borta. Där vi hittar minst en vinst. Då kan man först ha nit. Och sen har man nit igen. Och så vinner man. Eller har man nit, vinst, vinst. Eller nit, vinst, nit. Och då kan man göra ett annat alternativ som är lite enklare att räkna ner. Där man räknar med komplementhändelse. Då räknar man ut motsatsen egentligen. Och så tar man ett minus detta så får man det andra. Och motsatsen till allt det här det är ju att man förlorar. Ni ser att det är bara en enda väg som vi inte har tagit med. Och den här vägen tar vi och gör lite rosa. Det är den här vägen. Nit, nit, nit. Sannolikheten för den. Ta 1 minus P. Nit. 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 Då får vi komplementhändelsen till alla de andra vägarna. Så blir 1 minus 0,7 gånger 0,7 gånger 0,7. Alltså 1 minus, vad är nu det där? 0,7 gånger 0,7 gånger 0,7. 1 minus 0,343. Blir det 65,7%. Det hade också gått att man räknar ut alla de här blåa vägarna. Och så plussar man dem. Så 0,3 gånger 0,3 gånger 0,3 plus 0,3 gånger 0,3 gånger 0,7 och så vidare. Men det är betydligt mer att räkna på. Men det kommer ju precis samma resultat. Detta kallas alltså att man räknar på komplementhändelsen. Det här är den enda vägen som inte är egentligen den som ska ske. Tar man 1 minus den så får man komplementhändelsen till den som är alla de andra vägarna man summerat.